Hej, vad heter ni? Jag heter Alvin och jag heter Amin. Och ni har hängt här i Digitalverkstaden under våren. Ja. Och gjort en massa olika grejer. Ja. Och en del här på slutet är att göra ett eget projekt. Och då har ni hittat på ett projekt med den här farbron som vi ser här mitt emellan er. En robotskelett typ. Ett robotskelett. Och om man startade igång robotskelettet, hur funkar det då? Så. Så lyser de där sakerna och så. Och så ska vi sätta på lite ljud. Så om vi föreställer oss, oj. Ja, så där låter det. Ja. Så om vi föreställer oss att det är ett riktigt mörkt rum. Mm. Ja. Så är tanken att man blir riktigt skrämd av den här när den går igång där inne på rummet. Spännande. Om ni vänder på skelettet så vi ser hur ni har... Vänta, stäng av den först. Ja, just det. Och så, precis som vanligt, så ramlar den här saken av. Och så kan vi... Ni kan där pilla av... Ja, precis. Nu ser vi. Vad är det den är byggd av här? Det är en servo. Som det ena benet som ni såg här. Sen, ni kan kolla tillbaka på bilden annars. Sen den här ska inte styra med hjälp av en sak där nere på golvet. Hon styr den här men så att det bara... Ja. De här, det är ljud. Här har vi inputen där. Eller så här, ja. Sen har vi den ena. Den till servon och den till den här saken. Och så... Det är batteriet här och så är satt fast med kludd. Eller så. Sånt här... Ja, så. Men, och så här kan man styra ljudet ifall man, som jag gjorde här, bara styrde så. Med volymkontrollen här? Ja, den. Hur svårt var det att bygga? Jag var inte med så mycket, men typ... Det var ganska lätt. Ja, typ 8. Vad fick er att välja att bygga med Little Bits? Jag tycker det är väldigt kul och jag tyckte att han borde väl också testa det och så lärde jag visste inte vad det var först, sen så sa han vad det var. Jag missade den gången när vi var och lärde oss lite om Little Bits. Ja, och så sen byggde den här krälljusdansan och saker. Ja, och så det, jag tyckte det lät typ roligt så jag sa okej, vi bygger med Little Bits. Fast jag fattade ju ingenting. Men nu har ni lyckats bygga ihop det. Ja. Så hur tycker ni att våren har varit i Digitalverkstaden då? Rolig, ganska rolig. Ja. Vad har varit det mest spännande att göra? Den här, den tror jag. Absolut. Kul. Tack så jättemycket. Ja.